Mike Sema. Tamimi in. Där är Hallenius som skjuter och bollen går i mål. Det är reducerat. Då kommer det där målet, det är så viktiga för GIF Sundsvall. Och inte minst för Linus Hallenius. Som får göra sitt första mål den här säsongen efter att ha skapat så många möjligheter. Inte idag, men tidigare i upptakten på Allsvenskan. Ja, vi har tre mål första halvtimmen. Sema, Tamimi. Och Hallenius, jag vet inte om den tar på Kebba Cisse. Här kikar vi. Ja, det är så pass hårt. Här är en fin vind. Nej, den gör nog inte det, va? Mål. Långa inkastet mot Hallenius som har dröjt sig kvar i straffområdet. Hallenius vänder om och skjuter sig. Nog om det. Här kommer Hallenius igen för ett andra mål i matchen. Hallenius får med sig det. Hallenius rullar in sitt andra. Hade önskat. Snabbslagen frispark upp mot Hallenius. Här är Linus Hallenius med reduceringsmålet. Han gör sitt fjärde allsvenska mål för året. Och Sundsvall med snabb frispark mot ett Östersunds försvar som inte alls är med. Och Hallenius målsuccé, den fortsätter. Vi ser att bortaspelarna inte riktigt är fokuserade här. Några vinkar för offside när bollen kommer, men flaggan stannar nere. Och Hallenius får mål på Ali Keita. Släppt ifrån sig den här matchen. Såg till exempel borta mot Hammarby hur man forcerade. Harry Hallenius och han gör mål! Han gör sitt andra mål i derbyt. Det är reducerat till 2-3. Och man skakade Hammarby rejält på bortaplan. Nu gör man detsamma hemma mot Östersund. Då man närmar sig målmässigt efter underläge. Och vilken målsuccé för Linus Hallenius som nu gjort 4 mål på 2 matcher. Och då får man hål på Keita. Bakom ryggen där för att det riskerar att bollen ska ta på handen. Juan Kovare som agerade så. Gal fram och det är mål. Här gick det undan och det är Linus Hallenius som gör 2-1 för Sundsvall. Och vad snabb omställning. Helt plötsligt var bollen långt ut till höger hos Romain Gal. Och Linus Hallenius, sjätte målet den här säsongen. Och kanske det enklaste. Han kan bara raka in den där vid mållinjen. Men han är ju där och det är det lite grann som är hemligheten. Han tar sig förbi Jesper Arvidsson. Och så hittar han en lucka och Carl Larsson och Kindlund kommer inte rätt här. Och då hade ju alltså en Sirius möjlighet precis innan den här snabba omställningen. Inför den här matchen så låg Gal och Hallenius bakom 14 av de 17 målen som har varit. Nu har Gal Gracia mot Hallenius. Ja, får med vilken nedtag det är. Linus Hallenius skjuter i mål! GIF Sundsvalls blåa tröja när det gäller allsvenska mål. Linus Hallenius. 19 allsvenska mål. Tar sig förbi Kane Dotson. Och det här målet. Ja, man tänker tillbaka till Södertälje fotbollsarena en gång i tiden. När gjorde ett av de vackraste målen i fotbolls-Europa. Den här nedtagningen, titta. Den där nedtagningen. Och det avslutet är av yppersta världsklass. Linus Hallenius kommer här. Och det är intressant att se. Den där trion i Sundsvall gick och satt sig. Nu är de uppe igen. Och Sigurdsson går av. Och...
6 minuter kvar av den här första halvleken. Kan Sundsvall starta det här? Hallenius får chansen. Hallenius för Sundsvall och det är 3-1. Linus Hallenius. Det är egentligen första gången vi ser honom på allvar. Första möjligheten och då är det mål. Sundsvalls främste målskytt den här säsongen. 9:e på Hallenius och vi har 3-1. Svårslagna. Mike Sema. Han kommer Tamimi med löpningen. Med sina kvicka steg in mot Hallenius. Vilket läge och det är mål. Hallenius med sitt andra. Och frågan är om man inte stänger det här nu. 4-1 för GIF Sundsvall. Ja, de här omställningarna är giftiga. I Sundsvallsmuren. Hallenius här, inte offside. Kan avsluta och titta. Det är 5-1 för Sundsvall. Hallenius med sitt tredje. Han skär som en kniv genom Trelleborgs försvaret. Och kan enkelt göra 5-1. Kommer Mike Sema med passningen och framåt. Linus Hallenius rullar in 2-0 för GIF Sundsvall. Mike Semas andra poäng i matchen. Och Linus Hallenius 12:e mål i Allsvenskan. Hallenius som firar tillsammans med medelpodspubliken samtidigt som Robert Åhman Persson har kallat till ett litet krismöte i mitten på planen för Sirius. Den där passningen från Mike Sema är på centimetern att den går fram. Han har haft en storlek större på skorna så hade Johan Eidsvoll fått undan den där bollen. Hallenius med ett starkt självförtroende. Joel Cedergren som kan fira. Det fanns Åhman Persson, men de missade. Missar man bollen. 4-3 läge här faktiskt för GIF Sundsvall. Peter Wilson som springer ifrån sig. Hallenius, passningen som var tänkt för David Aro. Hallenius igen. Hallenius går själv. Hallenius sätter 4-0. Hans 13:e mål i Allsvenskan. Försvarsspelet är inget superlativ som behöver i Sirius, men målet, självförtroende för Linus Hallenius och det är 4-0. Hallenius tänkte det. Ja, jag går själv. Passivt försvarsspel. Säger det måste såklart ge understöd till Björkström. Och dessutom lite ta fatt också från Johan Eidsvoll som står och petar ut med det långa benet. Det duger inte mot Linus Hallenius i väldigt fin form. Morsey. Har Sema innanför, han skjuter. En del bekymmer. Ja, mycket bekymmer med Petrik. Och Hallenius! Han gör bara snygga mål. Linus Hallenius 2-1. GIF Sundsvall. Med vänster rakt upp i nättaket. På en halvvolley. Och det är 14:e målet den här säsongen för Linus Hallenius. Och vilket skott han får på. 14 mål. Och en enorm glädje såklart i GIF Sundsvall. Efter det där målet. Det är ingen tvekan. Han bara vänder och skjuter in. Ledningsmålet på det här sättet. Där tar han ner den och så drar han till. Ja, det är ett magnifikt avslut av Hallenius. Vänder ut på högersidan. Den bollen är för Hallenius och det är 1-0 Sundsvall. Och det är ett alldeles lysande anfall. Och det är kramkalas. Vid Sundsvallsbänken, Hallenius gör mål igen. Hallenius är en fotbollsspelare som har vaknat till liv. Och han har gjort det på ett alldeles utomordentligt sätt. Oj, så skickligt. Det är precis så att han når den. Bollen kommer väl från Tamimi. Och han gör det på ett så kontrollerat sätt. Och han gör sitt 15:e allsvenska mål. Bra
hörna. Och här kommer nästa. Det kommer 2-0. Och såklart är det Linus Hallenius på rätt ställe. Och det är 2-0. Det är med mer smak. Det speglar matchbilden på ett klart och tydligt sätt. För Sundsvall spelar skjortan av IFK Göteborg. Och nu är han uppe på 16 mål och kan börja jaga Paulinho på allvar. I första läget är det Gracia som vinner luftduellen. Räddning på mållinjen och en målskytte på rätt ställe. Tack för kaffet, säger Hallenius och trycker upp den i taket. Minut 55 och ger GIF Sundsvall möjligheten att ta sig in i matchen igen. Efter att precis släppt in tredje målet. Hallenius har gjort 16 mål den här säsongen. Kommer det 17 det här? Hallenius så bestämt och säkert. Blasevic till höger. Och bollen åt andra hållet. Och GIF Sundsvall på något sätt med i matchen igen. Fyra mål på 55 minuter. Ja, det där är distinkt, det där är bestämt. Han har bestämt sig var han ska lägga den där straffen. Flera minuter tillbaka i tiden. Dennis Olsson, bra boll mot Hallenius. Och Hallenius i mål. Åh, vad snyggt. Den där passningen från Olsson är till dum. Och nedtagningen och mål Hallenius igen. Och det är match igen. Ja, det går snabbt i fotboll. Det är 2-3. Och det får han som tack då, Olsson. Som springer hela vägen. Snabbt och byter. Och in med Jonathan Morsey. Men vilket mål. Kolla nedtagningen här. Och så drar han till med höger från nära håll och Blasevic har inte kommit ut på den bollen. Och tvekar, backar hem.